Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Idag då tänkte jag göra pannbiffar med rosmarinsås. Pannbiff med rosmarinsås. Ja, det är helt vanliga pannbiffar med rosmarinsås. Du kan byta ut såsen och göra någon annan gräddsås eller pepparsås eller vad du nu känner. Vi ska bara göra helt vanliga pannbiffar som jag steker. Rosmarinsåsen gör jag och lägger i en ugnsfast form. Pannbiffen åker ner och så får de sedan ligga i ugnen och gotta till sig ungefär en kvart på 200 grader i ugnen. Sen är det bara att äta. Till det här tänkte jag då servera lite av potatisgratängen som har blivit över. Men annars kan man ju ta stekt potatis eller potatispuré, kokt potatis eller vad du känner för. Lite rotfrukter. Det där är upp till dig. Så att nu börjar vi att göra pannbiffar. Jag tänkte börja med en gul lök. Den här ska då fräsas och brynas till lite för att vi får lite bättre smak. Så att löken är bara att finhacka. Tar vi en stekpanna, lägger den på medelhög värme, någonstans på 6-7 på 9 graders skala. Jag tänkte använda lite nötfärs idag, så då tänkte jag ta lite grädde istället för bara mjölk. Jag har lite kvar här. Det var ungefär en halv deciliter. Ska vi ta en halv deciliter mjölk, ungefär en deciliter vätska. Kan vi ta lite ströbröd, ungefär en deciliter. Ungefär så där. Tar vi ett ägg. Och sen tänkte jag ta lite skånsk senap. Ungefär en matsked. Ungefär så. Salt, vanligt. Ungefär en matsked. Och en del svartpeppar. Pannan börjar bli varm, så jag börjar med lite olja. Ska vi ta löken. Kan jag sänka värmen lite grann här till femman. Hur mycket färg du vill ha på din lök, det bestämmer du helt själv. En del vill ha det riktigt karamelliserat. Och en del vill bara ha det lite svettat. Nu går jag ner med lite smör. En halv matsked ungefär. Detta är bara för lite smak. Få lite mer brynt smak i den här löken. Så, nu tycker jag att den här börjar få lite lagom färg, en liten gyllene. Så nu åker den här ner i smeten. Då tar jag 500 gram nötfärs här i. Tänkte även ta lite soja som skapar lite umami. Sen är det bara att blanda runt. Nu när man blandar färsen så ska man ju tänka på att man inte ska blanda för mycket heller. För att då kan det bli ganska kompakt. För att köttet, trådarna i det, det är ungefär nästan som när du bakar deg. Det blir som glutentrådar. Det blir väldigt segt. Självklart ska du kunna blanda så att det blir ordentligt. Men man ska inte överdriva. Men nu har jag fått till det ganska bra här. Så om man vill nu, om man är lite osäker på smakerna, så gör en liten pannbiff och passa på att stek den. Så att du vet att du har satt alla smakerna rätt.
För har du för mycket kryddor, det är alltid bättre att ha för lite kryddor från början än för mycket. För att har vi för mycket, då är det kört. Om du inte har mer köttfärs att kunna späda ut det med. Men ja, jag är ganska säker på det här, så jag kommer inte försteka i alla fall. Så att nu ska jag börja och göra såsen så att vi sätter den. Här har jag en ugnsfast form som jag tror ska räcka bra. Så att den kan man göra såsen direkt i. Så att jag tar grädde. Egentligen skulle det ungefär vara 2 deciliter, men lika bra med det allt. 2,5 deciliter vispgrädde. Sen tar jag lite crème fraîche. Det ska vara 2 deciliter. Ner med den där. Ta lite balsamvinäger, ungefär 2 matskedar. Detta ger lite syra. Ungefär så. Lite mer färg och lite mer sälta, så tar jag japansk soja. Inte så mycket, någon matsked bara. Jag vill få lite köttigare smak i den här, så att då tänkte jag ta lite så här, som jag kallar för fuskfond. Kallfond. Bara lite grann, någon tesked. Och sen så kör jag då torkad rosmarin. Vill du använda färsk rosmarin så gör du det, men jag tycker den torkade funkar bra. Så tar vi någon tesked. Typ så. En visp. Vispa runt det här med. Så, smaka av lite. Lite mer soja. Tar vi lite mer rosmarin. Ny sked, smaka av med. Mycket bättre. Tar ett par drag svartpeppar i det då. Det är ändå pannbiffar vi ska ha i det här. Sådär. Kan man börja hetta upp pannan igen då. Så. Så har vi gör lite pannbiffar. Hur stora pannbiffar? Det får du avgöra. Jag vill att de ska få plats i formen, så då gör de lite mindre. En lunchrestaurang eller något sånt där, då ska man väl kanske ta lite större. Som vanligt, ge mig lite olja, rapsolja. Smör. Lägger vi dem lite fint där. Kan vi prova att vända dem nu då. Bra färg på undersidan. Lägger du bara ner dem. Tre sista här. Kan vi ta vara på lite ut av det här fettet. In i ugnen, 200 grader. 15 minuter. Thank you.
Så, då var den middagen klar. Nu är det ganska rent och undanstädat här också. Årets första klipp 2022. Jag hoppas att du gillade det här. Glöm inte att följa mig på Instagram, andreas_kok. Gör tumme upp för det här klippet. Glöm inte att prenumerera, stöd den här kanalen så att fler får se den här. Det skulle uppskattas väldigt mycket. Ja, vad kan man säga? Väldigt kul att folk kommer fram till mig och pratar med mig och känner igen mig. Speciellt när man är ute där på arbetet. Vissa ser och känner igen och gör lite konstiga blickar. Bara, kan det där vara han? Så då vågar man komma fram till mig och fråga att de känner igen mig. Så brukar jag svara, ja okej, okay, kanske YouTube, Andreas Kök. De bara, ja precis. Jag tycker det är jätteskoj. Så, nog om det. Tack för att du tittade på det här klippet. Så hoppas att vi syns snart igen. Hej då.